Tjena allesammans, välkommen till en helt ny video. Fan vad torr man är. Men, jag kanske låter som ett CP, men skitsamma. Jag har inte laddat upp så mycket på sistone som ni kanske vet. Jag lade upp en video där jag snackade om Trulles vid och hade han som thumbnail. Och den videon blev borttagen tydligen, jag vet inte varför. Jag kommer inte ihåg vad jag sa i videon. Skitsamma. Jag fick i alla fall en strike. Vilket inte liksom är skitsamma. En strike. Fan, skitsamma, en strike är skitsamma. Det är... Vem fan bryr sig liksom? Nej men... Och... det finns en annan kille som fick en strike. Han heter Anjo. Och... För striken så kan man inte... När man får en strike då kan man inte livestreama på... 3 månader tydligen. Och han gör en hel video. Alltså nej. Snubben gör en hel video om att han inte kan livestreama ikväll. Alltså värsta crybaby. What the fuck. Hur gammal är han? 27 bast eller någonting sånt. Alltså snälla väx upp. Du fick en strike när du ger in i leken. Alltså när du är inne i en lek som du måste tåla. Annars ger du inte in i sådana här lekar liksom. Det handlar om Johannes Leonidas grejen. Jag vet inte varför han blev strikad. Nej, för att Clueless och Papi Nick la upp samma video. Men jag tror Clueless och Papi Nick hade censurerat. Jag kommer inte ihåg riktigt vad det var. Men han fick en strike i alla fall. Skitsamma. Ja, alltså ta det som en man. Är du en man eller mus? Eller har du en puss mellan benen? Kom igen. Ta det som en man liksom. Alltså, ni streamar ju bara för att ni har Swish och ni vill ha Swish. Annars skulle ni aldrig streamat. Ni skulle aldrig streama gratis. Snack. Det är skitsnack. Jag kan nog säga att 80-90% av YouTubers som streamar har Swish uppe och vill liksom ha Swish. Då kan jag säga så här till Anjo. Du kan ju gå och sätta dig ut och fika istället och tigga lite pengar. Jag tror liksom att du får bättre där. Eftersom att ni har 22 eller 24 000 tror jag ni har. 23 eller 24 000 tror jag ni har. På Pontus och Lisa-kanalen. Och ni får ju knappt 10 000 visningar. Det är ganska dåligt. Det är 50% av subsen på kanalen. Ja, och sen ska jag snacka om lite härmaper och lite sådana som gör härmar andra YouTubers. Och då är det ju Anjo och Papi Nick. Clueless la ju upp den här Johannes Leonidas-klippet. Och sen gör Anjo en video och liksom försöker smöra. Alltså smöra sönder. Liksom att han försökte leka någon hjälte. Och det gick inte så bra. Fan, fick en strike för det. Det är jävla pajas alltså. På tal om pajas, han gjorde ju en låt om mig som heter just pajas. Men liksom han sa i klippet också att han hoppas att Leonidas, Johannes Leonidas kommer få karma. Karma strikade tillbaks på dig Anjo och gav den strike i götten, förstår du? Så man ska vara försiktig när man säger hoppas på karma och sånt, för det kommer tillbaks på en gång. Och den är well deserved. För det är inte första gången Anjo försöker leka någon slags hjälte och bara smöra sönder och liksom fiskas följare och tittare på deras fattiga kanal. Det är liksom, men fan vill säga, de tror att de är liksom, de har fått hybris och tror att de är nya Jocke och Jonna. De får ju knappt halva sin subbox eller sub. De har 23 000, de får knappt 10 000 visningar på sina videos. Ibland 1 000, 2 000 och sånt shit. Men jag skulle ju prata om Clueless. Han laddade upp det Johannes Leonidas-klippet och
Då är jag och Anjo direkt där och vi skulle göra samma smöreriet. Och sen kommer pappa Nick där och jag kommer inte ihåg om det var Karl Alexander Fredrik Rask eller pappa Nick som var först, men jag tror det var pappa Nick först, jag har ingen aning. I alla fall. Och han tyckte ju att Johannes gjorde rätt. Det är ju en ensak. Alla tycker ju olika, men klart Johannes Jonas gjort rätt. Jag menar, skulle jag haft en lillebror i samma situation, då skulle jag självklart läxa upp den andra snubben, men inte liksom hålla på att spotta och pussa på fötterna. En smäll eller två räcker. Sen är det klart, klappat klart. Men det är pappa Nick, det är inte första gången pappa Nick kopierar eller gör saker som Clueless och ja, Clueless gör. Och sen var det ju det här med Vlad Racer, som både Vers, Anjo, nej, Vers, Clue och någon mer var det. Det var pappa Nick också, men det var någon mer. Kommer fan inte ihåg. Skitsamma. Där också igen. Folk måste komma på eget content. Alltså varför ska man ta från andras? Det är bedrövligt alltså. Men sen måste jag ändå säga att Clueless, han är rolig den där människan. Han ser för fan deprimerad ut i sina videos. oj. Deprimerad. Eller ledsen eller någonting sånt. Någonting kanske har hänt. 70 minuter. Ja, just det. Ja. Nej, men alltså det är roligt det här. När små YouTubers försöker liksom slicka rent götten. Eller stjärten eller rumpan eller vad man ska säga. På stora YouTubers. Jag vet inte varför, men de försöker typ smöra. Alltså det är det är så jävla roligt när folk försöker smöra. Alltså det är så, nej. Det är så vidrigt. Alltså så det är sjukt. Nej, men på riktigt alltså. Det är roligt när folk härmar andra på YouTube. Det är jätteskoj. Ja. Jävligt fint här. Det är jävligt varmt också. Nej, men hade jag någonting mer att säga? Ja, men när vi snackar man ju här. Och sen såg jag ett klipp. Eller nej, just det. Nu måste jag, innan jag börjar med det där, så måste jag ändå säga till Clueless här. Oh shit, han tog med en nyhet igår på pappa Nick att han skulle ändra content. Who the fuck cares? Vem bryr sig om pappa Nick ändrar content? Oj, vilken nyhet. Oj, hur mycket fick du betalt av pappa Nick för att lägga den nyheten? Samma gäller Anjo. Det kommer ju bara nyheter från dem som är helt ointressanta. Pappa Nick och Anjo är typ de orelevantaste youtubersarna just nu. Alltså det är liksom ingen som kollar på deras skit. Men jag tror att Clueless får ganska bra betalt av dem. Ja, på något sätt. Det var jag tror. Nej, men nu ska vi snacka om Anjo igen här. Clueless tog ju upp att Anjo, att han laddade ut sin kanal till Pontus och Lisa så att han skulle kunna livestreama. Så fick han en strike där också. Clueless. Så jävla pantad alltså. De kunde ju streama på Anjo-kanalen. De vill liksom få allt serverat på eller guldfatet. Herregud, vilka muppar alltså. Men sen så var det också så här att, vad skulle jag säga nu? Att det här med 100 000, att man skulle få någon sån här sub-grej som, eller så här, som typ sub-button i vad heter det, som på Twitch. Och då är alltså requirement att man måste ha 100 000. Och då börjar Anjo grina där också. Ja, men snälla du Anjo, ska du få allt serverat? Du måste ju kämpa lite också. Liksom alla som har kämpat mer än dig
som kanske har 50, 60, 70. Alltså snälla du, ska du få allt serverat? Kom igen. Liksom du har blivit pushad av Lättvist, alla kanaler, alltså Clueless. Alltså utan de här pusharna så hade du kanske haft 2-3 tusen subs kanske. Det är löjligt hur du håller på. Jag menar, snälla sluta grina. Du, jobba istället. Jobba lika hårt som de andra som har 80-90k. De har jobbat arslet av sig. Kom inte och säga att du har gjort massa grejer hit och dit och bla bla bla. Herregud människa, du får ju räcka. Du får ge dig nu alltså. Nu börjar jag tröttna på dig. Får fan växa upp lite. Ja för fan Anjo, nu får du skärpa dig. För att liksom, du kan ju inte komma och säga att de ska se, att de ska, det där hundet, de har gjort rätt. YouTube har gjort 100% rätt. 100k är rimligt utan bara helvete. För det är folk som förtjänar, som har 100 000, som har jobbat och slitit och liksom gjort, som har hållit på med YouTube flera år. Det finns folk som har haft YouTube flera år och ändå inte har 100 000. Och här ska du komma och klaga om att det är 100 000. Herregud, tänk till lite när du gör jävla uttalanden alltså. Bete dig som en jättebebis liksom, kom igen. Ut och jobba istället. Fan ska du tigga pengar på YouTube, Swish och grejer. Nej men helt ärligt, 100k för den där subgrejen eller vad fan det heter. Jag tycker det är mycket rimligt. För det är liksom, hade de satt typ till 10 000 då hade ju inte funkat, det hade ju varit för mycket. 100k är lagom, folk ska förtjäna det. Helt okej. Okay. Det är liksom, ja, YouTube har gjort det bra. Och sen kommer det folk och klagar. Nej men det kommer alltid folk och klagar. Men den här Anjo, han verkar klaga på allting som inte går hans väg. Det är patetiskt alltså. Ja. Nej men nu ska jag fan bestiga ett berg här. Jag orkar inte prata mer. Jag håller på fan dö alltså. Men vi får höra oss nästa gång. Jag vet inte när det blir. Hallå, hej då.